Åklagaren inleder, varsågod. Tack. Vi har hört här idag att ni har fått del av sidomaterialet. Det är ju chattarna i sin helhet. Och du har ju fått Muja Heds chatt i sin helhet. Har du läst den? Inte i sin helhet. I det vi har från mars till juni. Har du läst det? Jag har läst den, ja. Har du läst alltihopa? Jag tror det. Okej, då vill jag att du berättar för mig vad vad ditt intryck är av den personen som använder chatten. Hur menar du intrycket? Får du någon uppfattning om den här personen, till exempel vad den har för roll eller position i förhållande till andra personer? Jag har ingen kommentar till det. Okej. Min uppfattning, och jag har ju också läst alltihopa, det är att den här personen absolut har en ledande roll. Har du kommentarer till det? Det är din uppfattning. Håller du med mig? Jag varken håller med eller håller emot. Jag har ingen uppfattning om det. Mm. Jag har också påstått att det är en ensam användare som skriver de här meddelandena. Vad är din uppfattning kring det? Ja, det kan man tycka. Är det samma uppfattning du får när du tar del av meddelandena? Det verkar så. Ja. Har du sett på något ställe att det skulle signaleras på något sätt att det är någon annan användare också? Alltså att det är fler än en användare? Det är som sagt, det är inte hela chatten. Det är massa saker som fattas. Ja, men när du tar del av det som finns, får du något intryck av att det är fler än en användare då? Jag är ingen analytiker, jag ska inte analysera saker och ting. Jag vet vad jag har gjort, jag vet vad jag inte har gjort, jag vet vad jag har skrivit och inte har skrivit. Mm. Men jag kommer ju påstå att jag tycker att det ser ut som att det bara är en enda användare, och då vill jag bara fråga om du har uppfattat det på något annat sätt. Du kan alltid påstå saker, men du var inte där. Du har inte fakta, du vet inte vad som har skrivits och inte skrivits. Exakt, och det är ju därför jag frågar dig vad du har att säga om det här. Okej, du kan fråga. Och då frågar jag dig, är din uppfattning att det är fler eller inte, eller vill du inte svara? Jag har, som sagt, jag har ingen uppfattning. Okej. Själv då, vad har du gjort under perioden här, låt säga 2020, fram till du greps? Från vilken period då? Januari. Jag har gjort massor saker. Var har du bott? Jag har bott i Stockholm och så har jag bott i Madrid också. Och när flyttade du till Spanien? Jag flyttade till Spanien från 2019. Början där av 2019. Mm. Har du bott där ända sedan dess? Till och från. 2020, januari till september. Vilka länder har du varit i då? Jag har varit i Sverige, jag har varit i Danmark, jag har varit i Tyskland, jag har varit i Holland, jag har varit i Belgien, jag har varit i Frankrike, jag har varit i Spanien. Har du bott någon annanstans än i Madrid under den här perioden? Från januari? Ja. Nej. Så du har bott i Madrid januari till september? Och det är slutet av januari. Ja. Hur har du kommunicerat med personer under den tiden? Vilka personer då? Med personer du har kommunicerat med som du inte har pratat med. Har du kommunicerat på telefon, Encro? På telefon. Vilken telefon då? Min iPhone. Är det den som har beslutat? Ja, precis. Är det den enda telefonen du har använt? Jag har använt den här Encro också. Berätta om den användningen då. Det var början av 2020 som jag använde. Hur kommer det sig? Hur menar du? Vad har du använt den till? Till en viss typ av kommunikation. Berätta om den kommunikationen. Kan du fråga mer specifikt? Vad menar du? Hur ska jag berätta om? Jag minns inte vad jag har skrivit. Har det varit din telefon från januari? Från början var det min telefon, ja. Och varför skaffade du den? För att kommunicera på ett visst sätt om vissa saker. Är det för att kommunicera om brott utan att polisen ska uppmärksamma det, eller finns det något annat skäl? Bland annat, ja. Okej. Men brott som jag inte står åtalet för.
Vad har du betalat för att köpa telefonen och använda den? 15 000 kronor för 6 månader är priset. Okej. Och hur länge använder bara du den här 1 krona? Bara jag vet jag inte så. Nej. Det har aldrig varit bara jag. Men var det din telefon från början? Jag köpte den från början. Okej. Vilka, och är det Mujahed vi pratar om eller är det någon annan? Det stämmer. Det ja. Berätta då om din användning och andras användning av den här telefonen. Hur mycket har du använt? Hur mycket har andra använt? Är det någon som har lånat av dig eller är det någon annan som har haft den? Fram till, vad blev det? Fram till ja, början av mars 2020 så var det jag som använde den mest. Sen var det inte jag som använde den. Berätta om det då. Det är en annan, det är en kamrat i mig som använder den efter det. Efter mars 2020 är det en kamrat. Använder du den någonting efter det? Ja, sa ni för början av mars här? Ja. Jag tror att jag också sa mars. Efter mars. Använder du den någonting efter mars? Ja, jag minns att jag har haft ett röstsamtal, ett eller två. Någonting mer än det? Inte vad jag minns. Okej. Okay. Och vem är den här andra personen då som använt? Det är inte Mohammed Kishini. Okej. Okay. Jag har aldrig påstått det heller. Nej, vem är det då? Det vill jag inte namnge. Jag vill inte namnge min kamrat. Hur kommer det sig att din kamrat har tagit över din enkro? Han blev av med sin egen enkro och han hade större behov av att ha en enkro just då. Så då fick han köpa ut mig. Vi kom fram till att det kostade 83 kronor per dag. Så vi gjorde räkningen så köpte han ut mig helt enkelt. Hade du inget behov längre då eller? Nej. Hur kommer det sig? Det var bara så. Mm-hmm. Han hade större behov av det. Okej. Okay. Vet du om det bara är den ena kompisen som använt eller om det är flera? Ja, jag tror det. Jag vet inte. Jag kan tro saker och spekulera, men jag vet inte riktigt. Jag vet att han har använt den i alla fall. Kommer du säga någonting mer om honom? Jag vill ju veta så mycket som du kan tänka dig att berätta. Är det lönt att jag ställer frågor? Du kan ställa, så får vi se vad jag svarar. Mm. Har du något namn? Jag vill inte nämna någon namn. Okej. Men säg de grejerna du kan tänka dig att berätta, då. Jag vill veta allt. Du får fråga. Ja, du har ju varit åtalad tidigare tillsammans med en person som heter Karim och dömdes. Kan vi utesluta att det är Karim? Det är inte Karim, nej. Det är inte Karim? Nej, Karim var ju satt i fängelse då. Ja, precis. Jag ville bara se om du kunde gå med på det, att det inte var han heller. Mm. Mm. Är det någon person som heter Karim som har lånat den? Eller som har fått den av dig? Jag vill inte säga namnet. Okej. Okay. Den här presentationen som jag gick igenom när jag gick igenom varför jag påstår att det är du som har använt Mujahed hela tiden. Har ni den framför er? Kan ni gärna stå jag fram den? Det är exakt den, men ja, vi har inte presentationen, men vi har ju förundersökningsprotokollet. Ja, men ni har ju fått presentationen med er också. Kan ni inte ta upp den så kan jag hänvisa till de sidorna istället och likadant rätten. Det blir mycket enklare så. Jag har inte sorterat dem än, men åklagaren kan väl börja. Vi har en utskrift här också, tror jag. Så att vi kan, om åklagaren bara talar om vad det är, vilka uppgifter han ska konfronteras mot, så löser vi det. Okej. Okay. Har rätten tillgång till den? Ja. Ja. Då vill jag börja på sidan 5. Det är från den 30 mars. Och det här syftar nu till att fråga, så ska du få bemöta om det är du eller inte vid dessa olika tillfällen då jag påstår att det är du. Den 30 mars så skickar Mujahed ett PlayStation-användarnamn. Och i den här telefonen som du säger att det bara är du som använt så finns det ett foto på samma användarnamn. Mot bakgrund av det undrar jag om det är du som använder Mujahed den här dagen den 30 mars. Menar du den här bilden då? Eller... Det är ett foto på en tv där ett
PlayStation-användarnamn är inloggat. Den är från iPhone väl? Ja. Inte från Enkron? Nej, precis. Det finns ett foto i iPhonen. Ja. På en... när PlayStation-användarnamn är inloggat. Okay. Samma användarnamn anger man ju Head i chatten den 30 mars. Okay. Och då vill jag fråga dig om det är du som anger det här användarnamnet i chatten. Är det du som skriver för Mujahed vid tillfället? Det är inte jag som skriver det, nej. Nej. Men jag kan bara säga att det här med PlayStation använder namnet. Mm. Det är som Netflix. Att man har ett användarnamn som är kopplat till ett hushåll. Så om du går in och typ du startar din PlayStation så behöver du inte logga in med lösenord. Utan det går in automatiskt om du redan har loggat in en gång. Mm. Samma sak med till exempel Netflix. Om du öppnar tvn och så går du in på Netflix så får du välja vilken användare. Så behöver du inte knappa in lösenord och så. Ja. Okej, men det är ditt PlayStation det här, eller? Hushållets PlayStation. Ja, men lägenheten där du bodde då? Hushållet, exakt. Avenida America 33, 6B. Vem svarar här PlayStation-spelet? Vi använder alla, vi som bodde där. Ja. Och bodde Mojahed användare i den här lägenheten, menar du? Han bodde med mig, ja. Aha. Vi bodde tillsammans. Okej. Okay. Var det fler personer eller var det du och han? Jag och han bodde där. Okej. Okay. Under hela den här perioden? Ja, vi var instängda under karantän. Okej. Okay. Det var karantän i Madrid. Mm. Är det här uppgifter du har berättat innan du fick del av allt material i ärendet? Har du berättat det här för polisen? Jag har berättat det i ett förhör, ja. Mm. Innan du fick del av förundersökningen eller efter? Förundersökningen kommer fortfarande. Exakt. Delar då det är för då, att det kommer så... nya uppgifter. Men när berättade du om de här uppgifterna? Någon gång i mars 2021. Ja. Varför berättade du inte om det tidigare? Som sagt, det kom hela tiden. Det var olika förhör, det var olika frågor. Jag var förvirrad, jag visste inte. Mm. Den här som har använt mig här då, som du menar att du har bott med, är det någon av dina bröder eller är det någon annan? Ingen av mina bröder, nej. Okej. Okay. Men du, samma dag som du skickade, eller som Mujahed skickade det här användarnamnet i chatten, så på sidan 4 i den här presentationen så skriver Mujahed och Lobsterwaffle med varandra om vad man ska skriva på brunnar. Och då frågar, eller då skriver Lobsterwaffle och frågar, ska vi säga bröderna Lamori? Om det inte är du som använder Mujahed vid tillfället, varför frågar någon annan användaren om det? Jag kan inte svara på vad andra skriver. Men finns det något svar från Mujahed angående bröderna Lamori? Det får du kolla upp själv. Det finns det inte, det vet jag. Okej. Okay. Sen nästa dag, 31 mars, då är det så här att på sidan 6 så gick vi igenom en konversation där en användare som kallas Fransson frågar Mujahed om narkotika och Mujahed hänvisar till Mutant Jacket. Och när de ska diskutera pris sen så skriver Mutant Jacket, du är Chiabs vän, vad passar dig? Är det du som har konversationen med Fransson här den 31 mars? Nej. Varför skriver Mutant Jacket om Chiab då? Heter den som använder Chiab? Vadå? Heter? Heter den som använder Mujahed den här dagen, heter han samma som dig då? Nej, det framgår inte heller av den här konversationen. Det står bara, du är Chiabs vän, vad passar dig? Mm. Sen om du tolkar det på det sättet, det får du göra. Okej. Okay. Men det är ingen fakta, att det står inte att Chiab gav mig ditt namn. Chiab sa till mig att jag ska köpa knark av dig. Det står inte så. Du försöker få det framstå som så. Okej. Okay. Du, på sidan 10, den 2 april, så finns det ett foto som Mujahed skickar till Lobsterwaffle. Där Mujahed skriver, jag har fått afro. Är det du på det fotot eller är det någon annan? Jag ser två foton. En med mustasch och en med ett ansikte som inte syns. Ja, och det den med mustaschen är jag. Ja, det är ju från mobiltömningen. Ja. Man ser att det är taget i samma rum. Den ja. Där en telefon, en enkro är framför ett ansikte. Är det du eller är det någon annan? Det är inte jag. Okej. Okay. Det finns kommunikation med en användare som heter Keyheron. Vilken sida är vi?
Det är på sidan 11. Det är också från samma dag som det här fotot skickas. Det är en konversation och jag uppfattar det som att man ska fixa med internet. Och meddelanden som Mujahed skickar finns i tömningen av den telefonen som du säger att bara är du som använt. Mm. Är det du som har skickat från Mujahed den här dagen eller är det någon annan? Jag har inte skickat från Encro. Okej, okay. Varför? Jag har lämnat mina uppgifter. Jag har lämnat mitt passnummer, jag har lämnat mitt namn och efternamn, mitt telefonnummer, min e-mailkontakt för att teckna ett internetabonnemang på den här lägenheten som jag stod som hyrestagare. Okej, fast just de här meddelanden finns ju i din telefon som bara du har använt. Varför skickar Mujahed dem om det inte är du? Varför skickar någon annan meddelande som finns i din telefon? Som jag sa, jag tecknade internet på mig. Ja. Jag uppgav min telefonnummer, jag uppgav mitt e-mail, min e-mailadress, mitt passnummer, så att jag skulle stå på det här internetabonnemanget. För att jag stod på lägenheten också. Och tar du hjälp av Keyheron för att göra det här? Inte jag. Min kamrat tog hjälp av Keyheron. Och sen när det var klart så skickades det, att det konfirmerade, att det bekräftades till min telefon. Och så visade jag min vän, min kamrat, och han skickade vidare. Okej. Okay. Och varför använder din kamrat ditt namn och din födelsedag då? Jag stod på lägenheten. Och min kamrat får inte vistas i Europa. Okay. Han har ett utvisningsbeslut och han vistades i Europa med falska identitet. Mm. Om vi går till sidan 13 så är det för den 4 april. Då är det Mujahed som skickar en kontaktuppgift till en som heter Ahmed Mäklare. Och samma kontakt finns i din iPhone. Är det du som använder Mujahed vid tillfället eller är det den andra personen? Det är inte jag. Varför skickar den här personen de uppgifterna, tror du då, som finns i din telefon? De finns i min telefon, men de finns i annan telefon också. Inte bara i min telefon. Okej. Okay. Sen samma dag så ser vi på sidan 12 att Mujahed skriver att de tog DNA-test på lillebror och på äldsta som är ostraffad. Är det du som skriver för Mujahed om det här? Nej. Är det så att den här andra personen också har bröder som blev DNA-testade precis som du? Nej, jag minns den här händelsen. Vi satt i soffan, det var ganska sent. Så sa han till mig, ja, de håller på, det är något konstigt där hemma. De håller på, alltså i Stockholm, de håller på DNA-testar folk höger och vänster. Så sa jag, ja, de har gjort på min lillebror och min äldsta bror också. Mm. Sen verkar som att han har skrivit vidare det. Ja, för han skriver ju i... Att de gjorde det på min lillebror. De skriver ju inte på min rumskompis lillebror. Ja. Varför skriver han så, tror du? Det här med bror, alla använder det uttrycket. Ja, fast min använder man ju om sig själv, det använder man ju inte om andra. Jag vet inte varför han skrev så. Okay. Det är inte jag som har skrivit det i alla fall. Nej. Men jag sa det till honom och sen, ja. Håller du med om att man kan uppfatta att det är den personen som skriver, att det är den bröder som har blivit testade? Det kan verka konstigt, men för dig... Men vi är konstiga människor. Mm. Sen har vi på sidan 20. Det är från den 23 april. Jag skickar mig ett foto. Samma foto finns i iPhonen, alltså den telefonen som du menar att det bara är du som har använt. Mm. Är det du som har använt mig vid tillfället? Jag har inte skickat det här fotot. Jag visade det här fotot till min kamrat. Ja. Vi tyckte det var en rolig eller obehaglig bild, eller vad man ska säga. Okej. Okay. Och sen har vi från den 7 maj på sidan 23. Ett foto. Mujahed skriver, måste börja gymma, ja. Vem föreställer det här fotot? Jag vet inte. Det liknar mig, men det liknar någon annan också. Mm-hmm. Är det du på fotot? Jag kan inte säga att det är jag. Vad sa du? Jag kan inte bekräfta att det är jag. Nej. Som sagt, det liknar mig, men det liknar någon annan också. Har du något minne av att du använt Mujahed och skrivit måste börja gymma den här dagen? Nej. Okej. Okay. Sen har vi från den 11 maj på sidan 25. Då finns det de här patrullscheman, handskrivna anteckningar som NFC har jämfört med brev som du har skickat ut från häktet.
där NFC sa att det var 100-6000 gånger mer sannolikt att det var du som har skrivit dem, men att du inte har gjort det. Då vill jag fråga dig, är det du som har skrivit? Det är jag som har skrivit. Jaså, och varför har du gjort det då? För min kamrat bad mig skriva. För hans hand var bruten. Okej. Okay. Varför behövde han skriva ner de här? Jag vet inte, han var på... Jag och han hade bråkat innan. Så hade han råkat... Ja, han slog sin hand i väggen. Hans hand gick sönder, han kunde inte skriva. Han frågade mig efteråt när vi blev sams. Kan du hjälpa mig skriva ner de här namnen som jag säger till dig? Okej, okay, så gjorde jag det. Okej. Okay. Men du, vad är de här namnen då? Vad betyder det? Han rabblade upp namn. Han rabblade upp det här team 1. Gör stjärna, gör team 2, team 3. Och så sa han namn. Mm. Frågade du vad det betydde eller varför du skulle skriva ner det här? Nej. Blev du inte nyfiken? Vad sa du? Blev du inte nyfiken? Jag var nyfiken, men vi var inte så sams då. Okej. Men så pass sams att du började skriva anteckningar till honom? Ja, exakt. Frågade du honom vid något annat tillfälle vad det betyder? Det var bara namn. Okay. Jag frågade inte. Var är du uppväxt? Vadå? Var är du uppväxt? I Sudan. Okej. Okay. I Khartoum. När kom du till Sverige då? Jag kom till Sverige 98. Och var har du bott sen dess? Jag bodde i Tensta, sen har jag bott i Bro, sen har jag bott i Vårbygård. Och hur länge har du bott i... Hur gammal var du när du flyttade till Vårbygård? Jag tror jag var 11 år. Ja. Här är det någon stjärna och team i Vårby, står det. Eller VBI. Blir du inte intresserad av vad det är för team i området där du uppväxt i? Han har också bott i Vårbygård, min kamrat. Mm. Men du undrar inte mer än så? Jag brukar inte lägga näsan i blöt. Okej, okay. Jag går vidare. Den 14 maj, som finns på sidan 26, då skriver Mujahed att de tog min bror också för en timme sedan. Och samma kväll här, ett par timmar tidigare, så är Shamsuddin, alltså din bror, gripen. Är det du som skriver från Mujahed vid tillfället? Nej. Okej, är det så att den som skrev också hade en bror som var gripen? Det måste vara så. Okej. Han har flera bröder. Mm. I olika delar av världen. Jag fattar. Här står det också, de tog min bror också för en timme sedan. Mm. Det står att Shamsuddin greps 19.25. Det här skrevs 22.39, så det är 3 timmar tidigare. Mm. Om man ska vara exakt. Mm. Så är det. Den 28 maj har vi på sidan 30. Då skriver Mujahed att han satt med någon förut och att den personen började skriva på Facebook. Abu Satar, min Facebook. Jag har gått igenom tidigare att du har ju avtjänat fängelsestraff tillsammans med en Mardin Osman. Ja. Ja. Och i dina båda telefoner, alltså båda de här 14 och 16, så finns ett Facebook-konto Abu Satar. Då undrar jag om det är du som har skrivit för Mujahed den här dagen? Jag har inte skrivit, men jag sa till min kamrat att skriva och fråga hans vän. Okej. Okay. Någon som hade känningar i Malmö. Okej. Okay. Vet du varför han skriver min Facebook då? Han måste ha varit berusad. Också när han skriver jag satt med han. Eller har din vän också suttit med Mardin Osman? Jag sa till min kamrat, tala om för din vän att det är jag som frågar detta och att min Facebook är Abu Zatar och jag visade han bilden på profilbilden. Det är inte något som, ni har inte tagit med det, men ja. Mm. Det var så det var. Men du, den här motparten då, kokainboss, det framgår inte någonstans i texten i alla fall att han skriver om någon annan, utan det står ju bara jag och min. Hur visste kokainboss att det inte var han då? Det kan ha försvunnit i Excel-flödet. Så som massa annat som har försvunnit. Okej. Okay. Gå över till... kan jag sammanfatta då att du har inte vid något tillfälle under den här åtalsperioden... då har du inte vid något tillfälle använt Mujahed-chatten. Är det korrekt? Det är jag som har skrivit de här sakerna. Nej. Inga meddelande av det du har fått läsa igenom har du skrivit? Nej. Nej? Bra, då har vi det klart. Och
iPhonen beslagspunkt 16. Under perioden mars till juni har jag uppfattat det som att det bara är du som använder telefonen. Ja. Korrekt? Ja. Då går vi över till beslagspunkten 14, en Samsung. Vill du berätta om den? För den förstår jag det som att du inte menar att du har använt. Jag har inte använt den. Nej. Men är det din telefon från början eller? Från början är min telefon. Okej. Okay. Och vad händer med den sen då? Den blev beslagtagen. Mm. Och sen då? I samband med... Ja, det var du som hade ärendet. Mm. Var det det för ett par år sedan eller? Ja, jag tror förra året. Ja. Eller förra året. Mm. Och när den blev beslagtagen och sen hävs den? Ja. Och du får tillbaka den? Ja. Vad händer med den då? Den kommer till Madrid. Mm. Och vem har använt den där då? Från början var det jag som använde den för internet i hushållet. För vi hade inget abonnemang. Så jag köpte sån här liten svart modem. Jag vet inte vad det heter. Och fyllde på med ett simkort. Jag stoppade in den i den här Samsungen. Fyllde på simkortet. Tog ut simkortet. Stoppade in den i modemet. Mm. Det var så jag använde. Och när var det här? Någon gång i mars 2020. Har du använt den vid något tillfälle efter det? Inte efter vi skaffade abonnemanget. Är det då korrekt att du inte har använt den april till juni? Jag har inte använt den. Nej. Jag vet inte när den här abonnemanget tecknades, men inte efter att den har tecknats. Mm. Och jag gissar att du, när du menar det här abonnemanget så är det det som tecknas med Key Heron. Och det är i så fall 1 och 2 april. Nej, den här Jazzdel heter det. Ja, det är 1 och 2 april den kommunikationen som finns i alla fall. Om det är samma du menar. Ja. Ja. Om vi tittar på sidan 34 i presentationen så finns det en jämförelse där mellan iPhonen och Samsung. Och jag har skrivit upp användarkonton som finns i båda telefonerna. Om du tittar på användarkontorna i beslagspunkt 14, alltså de som står längst upp till höger, är det något av dem som inte är dina konton? Som på den här 14, eller? Ja. Det här är Facebook, Abu Zatar, jag har använt den. Lamori 8888, det är gammal e-mail. Mm. Det här Netflix, Sofia Lamori, det är inte mitt, det är min exfrus. Gmail, Naisak, Rastavats, jag har inte använt av den här e-mail. Samma med WhatsApp, jag har inte använt den. Okej, okay. Men det här Netflix-kontot, menar du att det är någon annan som har installerat det på telefonen eller är det du? Nej, den är installerad sedan innan när jag använde. Ja. Som sagt, jag har använt den här Samsungen, jag vet inte vilket år det var, om det var 2018 eller 2019. Men jag har inte använt den 2020. Nej, men jag förstår. Och jag menar inte att de här kontorna är installerade heller efteråt. Utan jag bara undrar om de är dina. Sen så kan vi prata sen om i så fall när de har kommit in i telefonen. Men jag vill veta om det är du som har sett till att Netflix-kontot Sofia Lamori har kommit in i telefonen. Eller om det är någon annan. Det är jag. Det är du. Och Viber-kontot 5929. Jag vet inte faktiskt. Okej, okay, för det är i alla fall samma telefonnummer. Jag har bara skrivit ut de sista 4 siffrorna. Men det är samma telefonnummer som finns i Snapchat-kontakten i iPhonen. Ja, okay. Det är någon ledning ifall det är du som har lagt in det här Viber-kontot eller inte. Nej, det var samma simkort som vi använde till internet som sen hamnade i den här Samsung. Okay. Och sen var kartongen bara kastad. Så, ja. Med, alltså ramen, simkortsramen med telefonnumret. Okej, okay. Men det här numret är ju samma som i Snapchat, på Snapchat-kontot i din iPhone. Kan du tänka dig att det här Viber-kontot möjligen då också är ett konto som du vid något tillfälle har installerat? Eller tror du att det är någon annan? Jag har inte använt Viber. Okej. Okay. Det här Gmail-kontot då?
Det står i och för sig att det installerades den 4 april. Det skulle då vara vid ett datum då du menar att du inte längre använt den telefonen. Okej. Okay. Vet du om det är du som har installerat det här eller någon annan? Jag kan ha hjälpt min kamrat för att installera WhatsApp, okay. Men jag har inte ringt från den WhatsApp eller tagit emot samtal eller skickat sms eller tagit emot sms. Och nu säger du kamrat. Är det så att någon annan har tagit över den här Samsung-telefonen? Den var där i våran bostad och min kamrat har använt Samsungen. Det har jag sett. Är det samma kamrat som har använt Mujahed eller är det någon annan? Det är samma kamrat. Okej. Okay. Och varför använder han den här Samsungen? Jag vet inte. Han frågade mig, behöver du den här telefonen? Kan jag ta den? Jag sa ta den. Jag har ingen nytta av den. Är det då han eller du som har installerat Nysac-kontot? Jag minns inte faktiskt. Jag kan ha hjälpt han, men jag har inte använt det. Om det är du som har hjälpt han, diskuterade ni i så fall vad användarnamnet skulle vara? Man behöver ju ett e-mailadress för att installera. Ja. Jag minns att han sa, kan du komma på någon e-mailadress? Det var det som jag kom på först, så sa jag. Mm. Och då tog du ett namn som du också har i din Gmail på din iPhone. Alltså Nysac. För då har du ju nästan i alla dina användarkonto på iPhonen. Du föreslog det för honom i så fall också? Ja, det verkar så. Och vad är det som är bra med det? Vad betyder Nysac? Det betyder komet. Okej. Okay. Och Krastavats då? Vad betyder det? Det betyder gurka. Var det du som kom på det också? Jag minns inte riktigt, men jag tror att jag kom på för hans fantasi tog slut. Han kunde inte komma på något namn för e-mail. Mm. Okej. Okay. Hur är det då med WhatsApp-kontot, Karim? Är det du eller någon annan som har installerat det? Jag har inte använt den här telefonen. Jag har inte använt det alltså för att kommunicera med någon annan. Okej. Okay. Har du i så fall någon förklaring till varför det är samma profilfoto som ditt WhatsApp-konto i din iPhone? Och samma telefonnummer som i ditt Snapchat-konto på din iPhone? Det är tillfälligheter. Okej. Okay. När vi gick igenom den här telefonen så fanns det inga tecken på att något, liksom det fanns inga konton som vi kunde koppla till någon annan person. Vet du om din kompis som har använt, om han har installerat egna grejer eller? Han hade en annan telefon också. Okej. Okay. Han använde det här som, jag vet inte, sidotelefon eller vad. Ja. Mm. Den här WhatsApp-användaren som kallar sig Karim har upprepade konversationer med vad som förefaller vara prostituerade tjejer som blir ombedda att komma till adressen där du greps. Jag gissar då att du menar att det är din kompis som har haft de kontakterna. Jag har inte använt den telefonen, som sagt. När fyller din kompis år, vet du det? Det är 24 juni. 24 juni? Ja, okay. En dag innan mig. Mm. Är det därför Liz gratulerar honom den 25 juni, det vill säga på din födelsedag? Jag har ingen aning. Okej. Okay. Då har jag inga fler frågor, tack. Mm. Tack. Jag har kommit till din fråga, varsågod. Ja, några korta, tack. Du, den här bostaden som ni bodde i, berättar att du var hyrestagare. Ja. Och jag förstod det som, för att om jag har fel, att om man skulle teckna abonnemang på ett internetabonnemang i Spanien så är det på något sätt knutet till den som nyttjar upplåtelsen i lägenheten. Så var det sagt för mig, ja. Okej. Okay. Kan du beskriva det här huset eller fastigheten som ni bodde i? Var det ute på en bondgård eller var det mitt inne i centrala Madrid? Kan du beskriva det lite grann? Det är mitt i centrala Madrid. Det är som centralstationen i Stockholm. Det är 8 våningar, det är 5 lägenheter i varje plan, det är en portvakt där nere, det är kamera vid porten då. Mm.
när man kommer ut så kommer man ut i stora gatan. Det är kafeterier, det är restauranger. Det... Kameror säger du? Vad fanns det för kameror i den här fastigheten? Det finns en kamera när man går in. När man alltså går in i porten. Okej. Okay. Ja. Och en portvakt? Ja. Okej. Okay. Var det den här personen som du inte vill säga namnet på? Var det någon hemlighet att han bodde i den här lägenheten så att säga i Madrid? Nej. Nej, det var det inte. Portvakten har sett han, mina grannar har sett honom. Polisen har sett honom också, de som grep mig. Okej. Okay. Den spanska polisen. Men han kom undan. När såg den spanska polisen honom? Dagen innan jag greps. Okej. Okay. Var då någonstans? Utanför bostaden. Okej. Okay. Utanför alltså porten. Var ni där tillsammans då? Ja. Ja. Och hur vet du att den spanska polisen såg er då? För de sa det till mig dagen efter. När de misshandlade mig och grep mig. Okej, okay, vad sa de då? Om honom så att säga. De sa, vart är din vän? Mm. Och då var han inte på plats? Nej. Okej. Okay. De där kamerorna, vet du om de fungerade? När man gick in och ut i fastighet? Jag tror de fungerade. Ja. Har du lämnat några uppgifter om det till polisen i förundersökningen? Jag sa det på det senaste förhöret. Mm. Att de frågade om vi ville att det ska utföras några åtgärder. Mm. Då berättar de här kamerorna? Ja. Ja. Du berättar om den här portvakten också, va? Ja. Okej. Okay. Du, jag förstår att det är svårt att komma ihåg exakt, men under hur lång tid vistades han i den här lägenheten tillsammans med dig? Från början av mars 2020 till september. Tills du greps? Ja. Mm. Okej. Okay. Han hade ju sina saker kvar också. Just det. Man kan väl säga det. Hur stor var den här lägenheten? Det står i det där pappret, kontraktet, men jag tror den var på 84 kvadratmeter. Det var två badrum, två sovrum, ett stort vardagsrum, ett stort kök, en hall. Mm. Hade ni varsitt sovrum? Ja. Vad hade han sina kläder och sådär? Där i sovrummet. Mm. Vet du om spansk polis tog om hand om de kläderna som tillhörde honom i det här hushållet? Nej. Nej. Vad jag vet, min bror Shamseddin Lamouri kom efteråt för jag fick kläder när jag satt i fängelset i Spanien. Mm. Av min advokat via Shamseddin Lamouri. Mm. Så han var där inne i lägenheten efter jag greps. Av det så drar slutsatsen att spansk polis har gjort en husrannsakan i den här lägenheten. Och det är ett otvistigt förhållande i målet. Och du, när du har satt på anstalt i Spanien eller häkt i Spanien, då fick du dina kläder. Ja, en del av, några plagg. Okej. Okay. Du, den här personen, kan du säga någonting om... ålder, ursprung eller någonting sådär. Du berättade att han har bott i Vårberg också. Han har bott i Vårbygård. Förlåt, Vårbygård sa du, förlåt. Ja, han är ursprungligen från Tunisien, som mig. Från samma område. Han känner min familj, jag känner hans familj. Han känner många av mina vänner. Ja. Och jag känner många av hans vänner. Vi har samma vänner typ. Mm. Har han någon annan anknytning till Sverige? Vet du om han har? Han har familj i Sverige också. Han har en syster och hennes familj. Han har någon fru och ett barn. I Sverige bland annat. Okay. Så har han fru någon annanstans också. Mm. Okay. Kan du säga någonting om hur nära han har stått din familj? Han har träffat mina barn. Jag har träffat hans barn. Vi känner varandra bra, nära. Är ni någon som skulle kalla varandra för bror? Ja. Mm. Okej. Okay. Mm. Vissa tror att han är en bror till oss också. Okay. En halvbror, men okay. Det är inte så. Okej. Okay. Du, tror att några andra i den här rättssalen förutom dina släktingar vet vem den här personen är? Ja. Vissa har träffat honom. Så. Mm, okay. Och skälet till att du inte vill namnge honom, bara så det blir tydligt? Jag vill inte att han ska... Jag vill inte ange honom. Nej. Helt enkelt. Tack, inga fler frågor. Några ytterligare frågor? Nej, för då är det slut.